Det är så här, om du gör ett kuddrum, ett dagis liksom, med kvinnor och barn sitter där som en slags norm, och den inre kretsen sen sväller ut och sväller hela samhället och alla ska ingå i den och ska i pacifister och veganer och sitta och gulla gulla och sjunga kumbaya och hålla varandra i handen, och män ska sitta och gråta och prata om känsliga dagarna, vilket inte män gör faktiskt, då blir ju det en bizarr parodi på ett samhälle, för det här är ju en del av samhället som funkar i en viss miljö, men resten av samhället ser inte ut och fungerar inte så. Det finns jaktlag, sorry. Ska du köra grabbar och få dem att funka, så kan inte jag sätta dem runt ett bord och prata känslor. Jag får ta fan med tält och så må gå upp på ett berg och så må knalla ut i naturen, för de behöver inte fungera om de inte är i den miljön. Men du vill ju lik förbannat att de ska tala känslor, eller vad är intimitetsövningar? Nej, jag vet inte att de ska tala känslor. Vad men, är intimitetsövningar? Men, om ska män fungera, sätt upp ett lag av män, sju män, fotbollslag. Sätt upp sju män i ett lag. Säger de att göra någonting, och då så bygger en totten på din skog, då bygger de den och får någonting att göra. Då pratar de om känslor. Det är där män börjar fungera. Men det låter ju som att män har ett svagare intellekt, så som du beskriver det nu. Nej, de är inte kvinnor! De funkar inte som kvinnor! Kan ni fatta det någon gång?